Magharmoni i total skapades för dig som kämpat med envisa magbesvär utan att hitta en lösning. Att ge en komplett helhetsbehandling baserad på de mest effektiva metoderna som du kan sköta på egen hand hemifrån i ditt egna tempo. Och som vägleder dig genom en tydlig plan, steg för steg, så att du slipper frustrationen av att gissa dig fram bland dagens alla hundratals motsägande tips och råd. Följ bara med vecka för vecka genom de sex grundpelarna mot magbalans. Och få reda på allt om vilken mat att undvika och vilken att fokusera på för just dina besvär. Tillsammans med smidiga matlistor och enkla men goda recept att följa. Hur du stärker och reparerar matsmältningen. Effektiva metoder och rutiner för att minska stressen som kan förvärra magbesvären. Och de fyra stegen för att rensa ut skalig svamp och parasiter i kroppen. Och hur du sedan balanserar de viktiga bakterierna i din tarm. Och hur du efter detta kan stödja tarmens utrensning och läkning. Och i starten får du göra vårt stora hälsotest där du får en bild över din nuvarande hälsa och viktigaste områden att fokusera på. Och sen tydliga resultat när du gör om testet i slutet. Och du navigerar enkelt genom kursen som lärs ut via både text, video och smidiga checklistor. Och avslutar med att hitta en lagom nivå som är hållbar i längden för dig. Och med hundratals andra deltagare i kursen kan du få stöd i gemenskap i vårt privata forum. Läs om andras situation eller få svar på dina egna frågor. Och då såklart 30 dagars nöjdhetsgaranti. Så starta kursen mot en lugnare mage riskfritt idag.